Tror du man hade det runt halsen så här eller? Ja, men tänkte så här, då viks det ju ihop. Men om det ska vara ett bord. Det finns ju olika sätt och system att hugga som liknar det här. Men inte att det har gjorts så här på beståndsnivå och så här systematiskt som vi nu provar. Carl Malmström då, han hade ju inte tillgång till drönare på den tiden. Men däremot så var de redan då extremt duktiga på att göra jättebra kartor. It's 150 meters and we have a profile for measuring CO2. Det här är linje 330 och det var så här de gick, Rut och Erik. Stenfasad verkar som, eller trä som har byggt huset. Och sen gick vi rakt, obevekligt rakt. Antingen vi kom fram eller inte, genom snårskogen och stenskravel. Elva man rör sig målmedvetet till fots. En mil per dag. Ibland med god sikt och långt mellan träden. Ibland genom hopplöst snårig småskog. Det är sommar 1925 och de outtröttliga vandrarna har i uppdrag att ta reda på mer om något värdefullt. Hur mycket skog har vi i Sverige? En hundraårig fråga som fortfarande är het. Vad går först? Den stora gröna omställningen och klimatet eller att säkra den svenska produktionen, välfärden, att vi kan värma upp husen på vintern? Hur man ser på skogen om 100 år, det är väldigt spännande att tänka på. And what about you, children? Come along. One step, two step. Vi backar bandet. I mitten av 1800-talet har industrialiseringen pågått sedan länge i Europa. Storbritannien till exempel behöver trävaror men har ont om egen skog. En affärsmöjlighet för ett land som Sverige som har massor av skog och 3,5 miljoner invånare, främst jordbrukare. Vi är redo att förändra våra levnadsvillkor för alltid. Vi börjar vår industrialisering och den börjar i skogen. Med den nya ångmaskinen kan vi bygga sågverk var vi vill. Inte som tidigare när sågen drevs av vattenkraft. Nu börjar vi skicka timret för sågning vid kusten. Älven som flyter runt här var liksom under stora delar av 1900-talet var en fylld av timmer från skogarna i inlandet som kom hit ner till de här industrierna och eller längre ner till kusten för efter sågning skeppas ut direkt till omvärlden. Och såg vid såg jag såg, vart helst jag såg, konstaterar poeten Elias Selstedt när han besöker kuststaden Sundsvall 1872. I den här tiden kommer 40% av Sveriges export från trävaror och över hela landet fälls jätteträd efter jätteträd när den så kallade timmerfronten drar fram. Och något som så många vill köpa och som skapar så många jobb, det blir statens heliga graal. Men samtidigt var ju skogen då blev konkurrens om det, man avverkade mer. Man började fundera på om den här resursen verkligen räckte för det här nationella industriella projektet som var på gång. Oron för framtiden sprider sig, bokstavligen. Man befarar till exempel att den fuktiga myrmarken sprider sig in i skogen intill. Nu gäller det att överblicka hur mycket skog vi har och hur vi dessutom kan få den att växa bättre. 1923 föds riksskogstaxeringen och de skogliga försöksparkerna. Två storskaliga projekt finansierade av staten som idag, 100 år senare, är högaktuella. I den här igloon, alltså, där har vi alla olika mätinstrument. Det suger in luft och så analyseras innehållet och kan sen i sin tur användas för att beräkna hur mycket av till exempel koldioxid eller metan som tas upp eller avges från myrytan. Carl Malmström då, han hade ju inte tillgång till drönare på den tiden, men däremot så var de redan då extremt duktiga på att göra jättebra kartor.
Degerö stormyr i Västerbotten är en av de mest studerade myrarna på norra halvklotet och en plats som bidrog starkt till att försöksparkerna kom till. För den ständigt genomvåta marken är en knepig miljö för till exempel träd. Kring sekelskiftet 1800-1900 fanns en farhåga. Det var att torvmarksmossorna, de som är helt dominerande ute på torvmark, att de var på väg att växa in i omkringliggande skog och ta död på befintlig skog. Så då såg man dem som ett hot. Det i sig var en jätteviktig motor för att etablera försöksfält, som man kallade det på den tiden. Försöken handlar ofta om trädens tillväxt med allt från sådd och plantering till olika trädslag och skötselmetoder. Det här är ju en skatt för oss och en sån som mig. Irene Gustafsson på Västerbottens museum bläddrar i ett nummer av Västerbottens Kuriren. År 1925 är precis i början av den där stora inventeringen, riksskogstaxeringen. Ett år som är ovanligt väldokumenterat. För inventerarlaget, som är ute och räknar träd och tar prover i skogen, har under en vecka i juli med sig en journalist. Rut Hamrin. Och sen gick vi rakt, obevekligt rakt. Antingen vi kom fram eller inte, genom snårskogen och stenskravel. Och pölar och bäckar och gärdsgårdar. Det enda vi inte fick gå tvärs igenom var hus- och potatisåkrar och andra åkrar, utan där fick vi vinkla. Under signaturen En pennstump har Rut lyckats få hänga med inventerarlag 10 på linje 330 utanför Vännäs i Västerbotten. Två långa artiklar skriver hon om det. Rut Hamrin, som hon hette då. För senare skulle hon få ett till efternamn. Förmodligen ganska oväntat, så där som kärleken kan vara. Efter ett glatt god morgon sneglade lagledaren med en liten ironisk glimt i ögonvrån på mina fotbeklädnader och sa: Det där går nog inte att gå i skogen med, jag är rädd. Det blir nog bäst att vi går ner till kronojägarna och frågar om de har ett par norrlandspjäxor att låna er. Lagledaren heter Erik Torell. Så kom vi till en sjö, Skidträsket. Stor nog för att det skulle bli alldeles för tidsödande att gå runt omkring den. De skulle ta sig därifrån till andra sidan, så de fick ta en flotte, eller de fick bygga en flotte och lägga all sin utrustning på den för att ta sig över till holmen. Som jag förstod det så simmade de själv, men tog utrustningen på flotten. Brukar du göra det också? Nej, inte så ofta. Finns det någon skog som är ogenomtränglig för en taxerare? Ibland kan man ju kanske välja en annan väg. En nutida inventerare är Hilda Mikaelsson. Hon är fältchef för riksskogstaxeringen. Man kan hamna var som helst, och i fjällen och kusten. Och ibland får man åka båt eller helikopter. Och man vet som aldrig vad man kommer få se under en dag. Och det tycker jag är jättespännande. Sen är det ju slitigt också. Det är långa dagar och man går långt och bär tungt och mycket mygg och knott. Och så att det är ju helt klart olika dagar. Grymma saker. Ja, enligt Ruts artiklar på hennes tid bar varje man en packning på 12-15 kilo. Och på den tiden gjorde man så kallad bältesinventering. Man gick spikrakt enligt en utlagd linje på kartan, nästan oavsett terräng. De som jobbar med det här var nog av det tuffare slaget. Dessutom gick de ju långt också varje dag. Kanske mellan 8 och 12 kilometer på en dag, och då är det ju i helt obanad terräng. Och hade med sig massa packning och jobba under tiden, så att jag förstår inte hur de hann riktigt. De måste ha haft riktigt bra driv. Sen när de var klara för kvällen, då var det inte heller att checka in på ett hotell så som vi gör idag. Utan då skulle de hitta någon liten lada eller en bra gran och sova under eller så. 17 september. Stört regn och bara fan. Gick tillbaka till det förra logiet. Härligt väder på söndag. Dans. De blev ju förmodligen väldigt tajta och antar att de lärde känna varandra bra i och med att de spenderade så enormt mycket tid ihop.
Ja, tajta blir de nog. Även en tillfällig medlem. För det är något i lagledaren Eriks pedagogiska lugn som ger ut mer smak. Och även han blir förtjust i den skarpa och humoristiska journalisten. Rut och Erik kommer senare att gifta sig och få 3 barn. Som inventerare räknar man bland annat antalet träd. Man mäter dem och tar borrprover ur stammar. Som man skickar till högkvarteret i huvudstaden för nära granskning, tillväxtanalys. När riksskogstaxeringen startade, då var man ju mest intresserad av volym egentligen. Nu för tiden så är det ju mycket mer som vi inventerar. Vi kollar på vilka arter finns, vi kollar efter vissa vedsvampar. Ja, men andra saker som är mer kanske inriktade på vilka naturvärden finns i skogen också. Idag finns också permanenta provytor där man återkommer till samma ytor år efter år för jämförelser över tid. Idag har man också övergett de raka linjerna. Istället rör man sig inom fyrkanter där det blir mera avgränsat. Och utrustningen har förstås moderniserats. Otaliga pappersblanketter har ersatts av handdatorer. Där allt förs in och trakterna finns också inlagda i den här från start. Så det här portabla skrivbordet behövs inte längre. Tror ni man hade det runt halsen så här eller? Ja, men tänkte så här, då viks det ju ihop. Men om det ska vara ett bord, då hade jag gjort så här. Och så har man blanketten här som man går här och... Vi har en del grogran bort i här. Jo, det finns. Jajamän. Grymma saker. Ja, verkligen. 1923 sågade man för hand och fällde träd utefter hur grova de var, deras dimension. Med motorsågen blev man effektivare. Och idag tar det 12 sekunder att fälla, kvista av och såga upp en 25 meter hög gran. Och numera fäller man oftast nästan alla träd vid samma tillfälle i en och samma trakt. Den stora skillnaden för 100 år sedan och idag är väl trakthyggesbruket. Att idag så är det den dominerande skötselformen. Och då blir ju skogen indelad i såna här olika bestånd som sköts på olika sätt. Trakthyggesbruksidén växer ju fram på 1700-1800-talet, framförallt i Tyskland. Man kan då dela in en skog i exempel 100 trakter. Och är det då träden blir 100 år gammal och man avverkar en trakt i taget och återplanterar det, då skapar man en slags evighetsmaskin. I Sverige har vi gått väldigt hög grad där man har försökt synka skogsindustrin och skogsbruket. Där skogsbruket ska producera för industrin. Man pratar om på 50-talet att man skulle inplacera skogen i de långa produktionsekonomin. Till lunchen önskas till matsäcken utom hårt bröd, 4 skivor vetebröd och ett hårt kokt ägg. Professor Gunnar Skotte instruerar mathållningen vid försöksparken Siljansfors som startade redan 1921. Han är svag för äggmackor och med i snitt 125 resdagar per år blir det en del luncher ute i fält. Skotte är en pionjär inom fältförsöken, särskilt intresserad av tallens ursprung och gallring. I halländska Tönnersjöhedens försökspark har han tidigare satt igång undersökning kring hur planterade granar påverkas av gallring. Där man har hjälpt naturen på traven har det visat sig genom åren att trädens medeldiameter betydligt grövre än områden där man inte har gallrat. Självklart idag, men nya forskningsrön på den tiden. Försöken visar också att träden som står kvar kan växa ganska bra, även som äldre träd. Men med åldern ökar risken för skador av vind, torka, granbarkborrar. Något som har gjort att tillväxten i det här försöket totalt sett har sjunkit. Beståndet i Halland har dokumenterats oavbrutet ända sedan 1911 och besöks ofta för undervisning om skötsel av granskog.
Skotten vill göra fältförsöken till mönsterskogar, källor av kunskap att ösa ur för skogsintresserade gäster från Sverige och utlandet. Här ska man kunna följa många olika försök under lång tid på en och samma plats. I en tid när vårt brukande av skogen inte var särskilt organiserat. Man hade huggit här och var och sällan återplanterat efter avverkning. En känsla av att skogen utarmas. Gunnar Skotte dör hastigt på sommaren 1925 och efterträds av kollegan och botanisten Henrik Hesselman, som precis som Skotte också är engagerad i riksskogstaxeringen. Det är ekonomiskt svajigt i Sverige och i omvärlden. Och nu sätts fältforskningen på sparlåga. I skogsbruket avtar stora avverkningar, sådd och plantering. Och istället för att aktivt plantera träd förespråkar man naturlig föryngring. Först efter andra världskrigets slut tar forskningen fart igen och trakthyggesbruket återkommer som metod. Den här mackan kanske är från 1923 också. Det är något som kryper där. Det är Sveriges lantbruksuniversitet som driver landets 8 skogliga försöksparker som finns idag. Vid ett försök nära Svartberget träffar vi Charlotta Erefur. Vi är någon form av skogslabb kan man faktiskt säga. En infrastruktur som är allt från vägar och spänger till instrument, människor, ingenjörer, tekniker och även det data då som i slutändan kommer ut och som vi stoppar in i databaser. Nu, liksom då, ska försöksparkerna prova nya metoder. Här i Vinden är de större träden 75 år och de mindre intill 17 år. Den som lyfter blicken får se en sinnrik symmetri. Det här kan vi definiera som en form av hyggesfritt skogsbruk. Det är en luckhuggning som är gjord i ett schackrutigt mönster. Och varje lucka är ungefär 0,13 hektar. När man går i det här beståndet på marknivå så får man oftast en betydligt mer positiv känsla. Det är i alla fall vad vi möts av och vad vi hör från de som kommer hit. Att ja, men det här är ju både relativt öppet men fortfarande en skogskänsla. Och det blir väldigt trevligt. Hyggesfritt skogsbruk... Det är en stor fråga för att vi har ju insett att trakthyggesbruket har stor påverkan på våra skogar på många, flera olika sätt. Vi behöver som sagt fler alternativ. Sen finns det ju många som tänker att hyggesfritt skogsbruk är någon typ av generell lösning. Det tror inte jag, utan jag tror att det är ett sätt bland flera beroende på vad man har för målsättning på platsen. I det här försöket utvärderas i första hand trädens tillväxt, både i de äldre rutorna och i de föryngrade, i det här fallet planterade rutorna. Forskarna tittar på hur lav verkar trivas i den här typen av huggning. Laven är en viktig föda för renar och man vill följa fler arter för att förstå hur en sån här skötselmetod påverkar vegetationen. Dessutom vill man vetenskapligt utvärdera hur människor upplever schackrut i skog. Det finns ju olika sätt och system att hugga som liknar det här. Men inte att det har gjorts så här på beståndsnivå och så här systematiskt som vi nu provar. Det här schackrutiga mönstret, det syns ju ganska tydligt uppifrån. Det kanske till och med är som kinesiska muren, att man kan se det från rymden. Det är en av 7 underverk, va, kinesiska muren. Och dina schackrutor är 8 då. Några kilometer från Charlottas underverk ligger Svartbergets försöksstation. Här har man gjort klimatmätningar sedan 100 år tillbaka. Här står dåvarande parkchefen Oskar Henriksson och läser av termometrarna i mätkuren vid Flakastugan. I Svartberget idag ståtar en mast 8 gånger så hög som träden omkring. It's 150 meters and we have a profile for measuring CO2. Masten mäter hur mycket den omkringliggande skogen kan minska koldioxid i atmosfären. And sometimes we have to climb up the mast. Paul Smith är vetenskaplig ledare för atmosfärstationen på Svartberget. For example in 2018 we had a drought. It was like a drought year.
and that affected the uptake of carbon into the soil, into the forest, because there was not enough water for the tree, the forest, to grow normally. So there was an increase in the amount of ambient CO2 that was measured. And then that extended into 2019 before the drought, it gradually recovered. And the other thing that we see is you can see very strong diurnal and seasonal cycles in the CO2 and methane in the forest, which most people probably don't understand. They think it's just like constantly going up, but it has seasonal cycles which are very distinct. Så hur kan Pauls resultat användas av samhället konkret då? Well, all the data that we collect is free, it's open source. So like if you're in the modeling community or NGOs, policy, you want to know about how CO2 or climate change gases like methane as well and CO, how they're changing over time, you can go and look at this data free, and there's tools available to like plot stuff, make up your own plots. Then you can like use that as a tool to like make informed decisions about what to do in terms of policy, for example. Data från till exempel Pauls mast här i Svartberget blir en del av beslutsunderlag för FN:s klimatpanel IPCC. Och som här, när Skogsstyrelsen presenterar olika vägar att gå när det gäller skogens skötsel kommande 100 år. Att sätta ett startläge för de här konsekvensanalyserna, det är jätteviktigt. Och där används alltså Riksskogstaxeringens data för att veta hur ser det ut idag. Och så börjar man att titta framåt. I 100 år har Riksskogstaxeringen samlat in data på provytor över hela landet. Det har blivit en skog av siffror. Den svenska skogsvårdslagen som kom 1903, där man säger med återplantering, är ju ett svar på att man såg att det var en hotande brist på svensk. Man måste då säkra resursen. Samma sak efter andra världskriget, när man använt skogen väldigt mycket för att värma upp landet, så såg man en brist och då skulle man satsa, och då var det trakthyggesbruket som var lösningen. På 70-talet så såg man återigen en kommande brist då 50 år framåt, i den tiden vi befinner oss nu, där man såg att inte den svenska produktionen av virke skulle räcka till industrin. Och då föreslår man bland annat då implantering av den kanadensiska contortatallen. Så ofta finns det då, man kopplar en brist till en åtgärd. Men eftersom det är så mycket som händer i världen under 50 år, eftersom träden växer så långsamt, så är det ju inte säkert att de åtgärder man gör är lika... De blir ofta omdebatterade på vägen innan skogen har blivit vuxen. När data från bland andra Erik Torells taxeringslag började sammanställas var skogen inte så utarmad som man kanske befarat. Trots timmerfronten fanns det en hel del skog i Sverige. Samtidigt visade resultaten också på stora arealer i norra Sverige där dimensionsavverkning hade skapat glesa och söndertrasade bestånd. Där ser jag trakthyggesbruket som den stora förändringen som gjorde att man verkligen gick över till någonting effektivt och rationellt. Vi hade väldigt mycket skog, men stora områden var söndertrasade, skulle man kunna säga, av upprepade dimensionshuggningar och så kallade genomhuggningar. Så att man kände att nu måste vi ta tag i det här. Och tag i det tog man. För 100 år sedan hade Sverige 6 miljoner invånare och drygt 22 miljarder träd. Idag är vi 10 miljoner invånare och drygt 28 miljarder träd. Många fler träd, men också fler människor och ett ökat tryck på vad skogen kan ge. Då sysselsatte skogen 1 miljon människor i arbete. Idag finns ungefär 86 000 jobb i skogsnäringen. För 100 år sedan kom nära 40% av Sveriges export från trävaror. Idag är motsvarande siffra 10%. Då bestod produkter från skogen ofta av sågtimmer, kol och tjära. Idag är de fler och mer förfinade, som kartonger, papper, kläder, virke och till och med som beståndsdel i batterier. Riksskogstaxeringen har de senaste nästan 100 åren mätt tillväxten och sedan 60-talet även avverkningar i de svenska skogarna. Vi ser bland annat att runt 2012 börjar tillväxten minska. Det är en inbromsning av den här tillväxten som är den stora anledningen till att virkesförrådet inte ökar lika mycket som det gjorde tidigare. Och anledningen till det är helt enkelt tillväxtförutsättningarna som var jättebra under en period fram till 2011-2012 och som efter det har varit betydligt sämre. Så att någonting med temperatur, nederbörd
kombination och luftfuktighet. Och det här med torkperioder. Där har vi lösningen, men exakt hur det hänger ihop, det har vi inte underlag till. Men där är jag ganska säker på att data från Riksskogstaxeringen i kombination med SMHI-data och försöksparkerna kan komma med ett detaljerat svar på det här om inte allt för lång tid. Eller har vi nått maxtaket för tillväxten? Absolut så finns det ju mycket mer vi kan göra för att höja tillväxten. Ju mer skog vi har som växer, desto bättre för klimatet eftersom vi binder mera kol. Men ett intensivt skogsbruk kan ju i många fall ha negativa effekter på den biologiska mångfalden. Och i Sverige kan man väl säga att den stora effekten på biologisk mångfald, det är ju generellt sett, det är ju det att skogen har blivit så tät. Alltså vi får mindre ljus till marken, färre arter klarar sig i den här ljusfattiga miljön. Förutom att hålla koll på tillväxt undersöker Riksskogstaxeringen död ved och biologisk mångfald. Skogen har blivit tätare. Vi har grövre stammar idag, alltså grövre träd både av löv och barr har ökat över den här tidsperioden. En positiv utveckling för oss som gillar att promenera i skogen kanske. Det kan ju också slå över att det blir så att säga lite väl tätt. Sedan vi har börjat mäta fältskikt och arter i fältskiktet så kan vi se att vi så att säga har fått en nedgång i vissa arter som till exempel blåbär. Den hårda döda veden har liksom alla andra träd ökat sedan 1923. Jag tänker mig att det alltid är en kombination mellan samhällets intressen, ekonomi och kompetens när det gäller biologisk mångfald exempelvis och andra aspekter som påverkar politiker och beslutsfattande kring skogen. Vi tillhandahåller underlag för både diskussion och beslutsfattare. För data är kunskap, underlag, men inga beslut i sig. De tas av andra. Genom att markera vitmossans gränser med käppar kunde till exempel Karl Malmström visa att Degerö stormyr inte växte och inte utgjorde något hot för intilliggande skog. Man gjorde en hel del som man hade i alla fall som man inte borde gjort trots att kunskapen fanns. För man dikade ut väldigt mycket. Även om man sänkte grundvattenytan så skogen egentligen skulle kunna växa så var det näringsbrist i alla fall. Det fanns vissa som visste om det och försökte föra fram det. Men de här som redan hade satt igång dikningsprojekten, de var mäktigare i någon samhällelig eller politisk mening. Så det dikades ut jättestora områden i alla fall. Forskningsresultaten då? Känner du att de liksom förvaltas bra av beslutsfattare till exempel? Ja, om jag ska säga precis som jag tänker här och nu så har de ju oftast en agenda som... Det är inte alltid att de vill ha de resultat som vi faktiskt får eller kan ge. Så nej, det är inte alltid jag tycker att det förvaltas på bästa sätt. Om inte vi fanns så skulle vi inte få några resultat om hur det faktiskt funkar ute i skogen. Det går att ta fram resultat inomhus och på ett labb som förklarar liksom grunderna till hur det fungerar i skogen. Men det går inte att få resultat om konkreta metoder, om hur vi faktiskt i slutändan ska sköta skogen. Det måste man prova. Nej, men jag hoppas att vi kan fortsätta att jobba på och behålla den här kontinuiteten som är så viktig. Som är idag så samlar vi in många variabler, men det är ju inte alla som kanske används till någonting rutinmässigt. Det finns mycket mer att upptäcka och utforska i våran databas, skulle jag ändå säga. Men i grund och botten handlar ju skogen, det är ju en naturmiljö, men det är också en samhällsresurs. Och hur vi vill att den här viktiga delen av vårt samhälle ska styras handlar ju inte bara om fakta och siffror. Det handlar ju om värderingar, vad vi vill. Prioriterar vi det här? Eller det där, eller det där. Eller ska vi på något sätt dela upp det? Men att ersätta allt fossilt med trä och värma all fjärrvärme med rester från skogsavverkningar, så kallad grot. Och skydda alla arter
och bygga alla hus i trä. Nej, men det kommer inte att gå. Vi står inför ett sekel fullt av utmaningar och min förhoppning är att vi ska fortsätta föra diskussioner och basera vår kunskap och våra beslut på vetenskap och kunskap.